Hej och varmt välkomna till ännu en kvantastrologisk rapport med mig, Ivar Kristoffersson, och vår firma Soul Warrior Energy, som jag har tillsammans med min tvilling själ Lisa Aurelius. Jag vill från mig och oss önska också ett god jul. För det här inspelningen kommer att handla om perioden då kring jul och nyår, över jul och nyår, från 20 december till den 1 januari. Och vi har ju då vintersolståndet. När jag spelar in detta ungefär kommer publicera rapporten den 21. Och vintersolståndet är klockan 5 på eftermiddagen den 21. Och sen har vi Uranus exakt kvadratur med Saturnus. Och vi har massor som händer. Massor. Så att jag ska kasta mig in i att dra en runa. Jag hittar dem här ett ögonblick bara. För den här perioden då, vintersolstånd, jul, nyår 2021 och också Venus retrograd i kontakt med Pluto i början här. Drar jag en runa och det här är Nauditz. Det är runan för nöd. Och friktion. Det är runan som tänder eldar. Och det är då en tilltryckt gifu. Om ni ser här, det syns kanske inte så tydligt, men det är som ett tilltryckt kors. Och gifu är gåvan. Att både ge och ta emot. Och när den blir tilltryckt, antingen då att du ger för mycket eller att du tar emot för mycket, då får du inte balans i ditt liv. Och Nauditz utmanar oss här, och det är absolut den här enorma processen nu som vi går igenom med Venus retrograd vid Pluto här. Och Venus när den är retrograd passerar ju solen också i nästa år, 8 januari. Nauditz. Att förändras är också att öppna ögonen, att se klart på sin situation, att acceptera försonas och lämna de gamla mönsterna, den blindhet. Och Pluto när den är inblandad är ju död och på nytt födelse, och då behöver vi lämna någonting. Nauditz. Och då kan man ju säga att vi lämnar nöd och bekymmer genom det inre arbetet som vi gör. Och då ska jag också ta ett kvantarotkort för den här perioden. Och det här är då nummer 8, oändligheten. Wow. Och den här lilla boken, och så ska vi titta på den här. Det här är då styrka, den generella relativitetsteorin. Och det här signalerar ett uppvaknande av medkänsla. Vad eller vem eller hur behöver du visa medkänsla? Och omtanke. Mm. Nu har vi alltid då lite galaktisk signatur för det här vintersolståndet. Den 21 är ju det då, december. Och det blir en 11-dag numerologiskt som är ett mästarnummer. Så handlar om kaos, som handlar om rening, och det är ju årets mörkaste dag. Det är mitt på natten precis då. Det är där som vi går igenom processen mest. Och det är då vintern som är på väg. Även om det nu kommer bli ljusare och ljusare, så är det ju vintermånaderna. Och de tre närmaste månaderna, energin för det ges ju av vintersolståndet som jag kommer att visa här snart. Och då har vi ju den här universella dagen då 11, som också är 2, att det polariserar saker och ting för att visa upp ditt liv
Och så behöver du få ordning på det hela. Ordning och reda och enhet i det som till synes är i separation och besvär och bekymmer. Och den här dagen i den galaktiska signaturen då, dels har vi den här månaden då med gudinnorna som är på väg tillbaka här, Venus. Och där har vi då den gula galaktiska människan. Som om människan handlar om en energi här på jorden att ha integritet och visa sin fria vilja. Gå sin egen väg. Och det galaktiska är den åttonde då, som ju också var kvanttarotkortet här. En öppning till högre dimensioner. En förståelse för att livet här är inte bara det som vi till synes upplever. Det är en holografisk verklighet som vi har till för att lära oss utav. Och för den här perioden då så ska jag också kolla upp månens rörelse här. Och då har vi ju under vintersolståndet här så är månen vid kräftan, i slutet på kräftan, i opposition till Pluto också och Venus. Och förstärker därmed det här med medkänsla samtidigt som för den här förändringen pågår här i stenbocken, vår yttre verklighet och den auktoriteten, det sätt som vi lever på utåt sett. Och sen går på kvällen här, den 21, så går månen in i lejonet. Och har mer temperament ända fram till morgonen på julafton. Och på julafton möts ju också sista gången Uranus och Saturnus. Ja, kvadratur, Uranus och Saturnus. Men månen går in i jungfrun här på julafton på morgonen klockan 9. Jag läser ur den här mirakelkalendern, 2021 är snart slut. Tack mirakelkalendern. Och är i jungfrun då, under, så att det kan handla om ett helande också, utav dig själv. De här julledighet, vila, observera dig själv. Den 26 på annandag jul på eftermiddagen så går månen in i vågen och då kommer det med relationer. Det är det ju också mycket på jul. Och sen från den 27 faktiskt så kan man börja i den nya kalendern 2022. Och det här är den som Lisa och jag ger ut tillsammans med Siljans Måsa förlaget då. Och då har vi här exempel gott en plats att skriva. 27, månen i vågen, 28 in i skorpionen på kvällen, sent på kvällen. Intensiva känslor. Och är där fram till den 31, till och med på 8 minuter över midnatt så går månen in i skytten. Och är vi i skytten under nyårsdagen, vilken passar alldeles så fantastiskt bra att utvidga vårt medvetande. Och sen går månen in i stenbocken på söndag morgon 2 minuter över midnatt här. Och vi har en supermåne där den 2 januari. Och det tar jag i en egen inspelning här. En ny måne i stenbocken på kvällen den 2 januari. Jag tar fram lite kartor då för den här tiden. Och astrologin har ju visat sig så fantastisk i att ge oss vägledning. Vad som händer här i vårt liv för att planeter och stjärnorna, energierna i de olika zodiaktecknena håller uppe vår holografiska verklighet. Och därför så kan vi då som energivarelse här känna igen oss själva, få reflektioner och veta så mycket mer på djupet om vad som hände. Och vintersolståndet är då den här starka energin som leder till 3 månaders rening här under vintern för oss. Och det är ju solen då förstås vid 0 grader och 0 minut i stenbocken. Och den tonen för de här 3 månaderna
har ju då månen i kräftan här, 27 grader i kräftan, i direkt opposition till den här Venus och Pluto. Wow. Och alltid det som månen rör, det förstärker, det blir känsligare, det blir mera utav det hela. Och då är det ju mera känslor i kräftan, mera medkänsla, mera stenbocken. Och stenbocken handlar då också om ambitioner, om arbete, om vad är det du vill med ditt liv. Och för oss allmänt då så är det sjunde huset där relationer som påverkas. Och sen har du ett personligt horoskop, och den sektor av ditt personliga horoskop där Venus och Pluto är påverkas nu väldigt mycket. Om du till exempel har andra huset där så påverkas ännu mer ditt egenvärde. Den här Venus retrogradperioden är ju så speciell för att Pluto är så inblandad. I vanliga fall går ju Venus ner i underjorden, säger jag. Det finns en jättefin berättelse om Ishtar, en gudinna som gick ner i underjorden och mötte Pluto. Och i vanliga fall med en retrograd så går Venus och så passerar solen och sen kommer upp som en morgonstjärna. Det gör den nu också, men nu är ju Pluto inblandad och det blir ännu mera förändring. Ännu mera känslor, saker som kommer upp i dina liv. Ta då chansen att bearbeta, processa och se vad handlar detta om. Och den här Venus retrogradperioden började när Venus gick förbi 11 grader. För Venus kommer vända vid 26 grader här. Och gör det den... Ja, och gå tillbaka till 11 grader kan vi säga. Och därmed så inleddes den här perioden när Venus passerade 11 grader i stenbocken. Det här betyder att från den 17 november och framåt till Venus mötte Pluto, som skedde den 11, första gången, 11 december, då har du en period där det, en förändring initierades. Så för gärna journalateckningar över dig själv så att du ser vad som händer vid de olika tidpunkterna. Och sen så kom Venus upp till 26 grader, den går så bara en grad från Pluto och vände där den 19-12. Det var ju i förrgår som jag tog med i den här fullmånerapporten, den här fantastiska fullmånen som var. Och sen så går den tillbaka då och passerar Pluto igen den 25-12, andra gången. Och sen lämnar den Pluto ett tag, men den kommer vara i kontakt med Pluto och Venus 13 november till 5 januari. Sen kommer den igen, för den går ner till 11 grader, vänder där och blir framåtrörelse. Och så kommer solen att passera förbi den 8 januari. Och sen så möter den Pluto igen här den 3-4 mars, någon gång, sista gången. Och då har vi en period 23 februari till 9 mars där det slutförs den här förändringen. För den initieras där i slutet på november och början på december. Sen är det processtid nu, 19 december, fram till när den vänder, som är den 29, 30 i första här, 29 och 30 i första vände den på 11 grader. Och sen då, så att hela januari, slutet på december, hela januari är en processtid för den här förändringen. Och sen så slutförs den här förändringen, så vi får inte resultatet av det hela förrän i februari, början av mars. Och samtidigt då, när den här pågår, så kommer Venus också tre gånger passera i en sextil till Neptun, som är så inblandad i det här att avslöja illusioner och ge oss en möjlighet att förverkliga våra drömmar. Att Venus och Pluto handlar väldigt mycket om det egna värdet, om ekonomi, om en vad vill du i ditt liv? Vilket är dina längtan, din önskan, verkligen med livet, egentligen, på djupet, din själs önskan. Hur har du det ekonomiskt? Hur har du det inom det område som berörs här? Är det sjunde huset, är det dina relationer? Är det sjätte huset som ligger här i slutet på stenboken för dig?
i ditt födelsehoroskop så är det din hälsa, din fysiska kropp och så vidare. Det här är en djupgående förändring som påverkar så mycket i våra liv. Och då inte minst för att den 24 då, ja, dels har vi vintersolståndet som är mitt i det här. Den här starka energin bara i sig och den här magiska fullmånen som var sen med sol, alldeles nyss med solen vid galaktiska centrum. Men sen har vi ju den här exakta kvadraturen med Uranus och Saturnus. Att bygga någonting nytt, Saturnus här i Vattumannen, och att göra det genom att förändra de gamla mönsterna, Uranus i oxen. Och det här, hur vi ser på oss själva, är du bra nog för dig själv? Är du värd i dina egna ögon? Vad är du värd? Vad vibrerar du? Hur tänker du om dig själv? Och Venus och Pluto möts här för att lyfta upp allt det som behöver lyftas upp för att förändra ditt egenvärde. Och din självkänsla. Och du får det speglat då i din verklighet. Och det handlar om vilka ambitioner har du med ditt liv. Och det kan också vara kring jobb. Vad vill du? Och använd gärna den här tiden för reflektion. För att ta din kvinnliga intuition till en ny nivå. Och för att på djupet förändra dig. Det är oerhört starka förändringsenergier här som pågår. Och vid vintersolståndet så har Mars då passerat södra Norden, är skytten och eldar på. Och sen kommer ju Mars helt fantastiskt upp till Venus när Venus vänder och kommer färdas tillsammans med Venus under flera månader i februari och mars. Mer än två månader tillsammans kommer de att gå i stenbocken och in i Vattumannen och i Vattumannen. Och då makan får sällskap med sin make som hjälper och stödjer och ger kraft. Och här är också Pluto och stenbocken att återta din egen kraft, din energi, att bli herre på täppan i ditt liv, att bli en auktoritet för dig själv i ditt liv. Att lämna hjärnkontrollen och lämna alla de där du ger bort din energi till andra. Oavsett vem det är eller vad det är. Ja. Och så tar vi med oss medkänslan från månen här mitt emot. Den här Venus-Pluto-konjunktionen här. En så fantastisk jul. Jag har väl aldrig faktiskt varit med om att det är sån intensiv retrogradperiod som den här Venus-Pluto här. Intensiteten är superhög och jag ber dig att vara snäll, visa medkänsla med dig själv, men gå igenom, gör ditt inre arbete kring vad som växer i dig. Och det kommer att väckas. Det är så. Och det väcks på det sätt som du behöver i ditt liv. Jag ska se om inte jag har... Det finns flera aspekter här, men du kan också, vi har till exempel helaren Chiron är i en kvadratur till Merkurius, vårt tänkande utmanas också här. Du kan också läsa Lisas fantastiska meddelande på Facebook och även i bloggen om vad som händer och på vår hemsida soulwarrior.se. Jag ska ta och gå vidare till nästa som är Saturnus kvadratur Uranus. Och den har ju pågått hela 21. Den är den tredje och sista exakta kvadraturen. Sen kan man säga, ska vi säga hej då? Nej, det ska vi faktiskt inte, för det återkommer. Det kommer inte vara hösten 2022. Det står i Astro 2022, vår astrologibok och kalender. Den kommer inte vara exakt, men den kommer att finnas under flera veckor som en väldigt stark kvadratur, en sista gång här under 2022. Men det handlar då om på julafton här och under hela den här perioden. Mycket stark förändringsenergi kring kontroll, Saturnus och frihet, Uranus. Kring ansvar, Saturnus och rebellen, Uranus. Kring att hitta en balans här för dig själv, ta ansvar för ditt eget liv, bygga det nya och förändra då oxens energi
som handlar mycket om skönhet, det styrs av Venus och där kommer Venus och Pluto in, som handlar om ditt eget värde, som handlar om närhet, intimitet, hemmet, att ta hand om sig själv, handlar om ekonomin. Och det kan ju här bli också väldigt stora förändringar i världsekonomin. Men framförallt vill jag ge det här personliga rådet att se över hur tänker du och tycker du om dig själv. Är du bra nog? Är du värd rikedom? Hur vibrerar du i dessa frågor? Det kommer upp big time här. Och vi har då, se om jag kan rita lite. Vi har då Uranus här i oxen, här 11 grader, 6 minuter. Och så har vi Saturnus här 11 grader, 5 minuter var det. Läste fel. Men Saturnus i andra huset, som ju är som oxen, som är det här med hur värdefull är du. Och du är fantastiskt värdefull, men vi behöver arbeta nu för att vi har programmerats med att vi ska vara en väldigt låg vibration, inte tro på oss själva. Och att vi är värdelösa och det är massa elände. Men det är inte så. Du är från stjärnorna, du är ett enorm energivara så här på livet som behöver bara förändra din inre energi. Och det är inte så bara. Men vi får hjälp. Vi får hjälp av den här Pluto-Venus-konjunktionen här. Att gå på djupet, den Venus rättgård, inre förändring, inre reflektion. Står i centrum här kring ekonomi, kring familj, kring kärlek, kring närhet, kring jobb. Och här har vi ju då ett enormt tillfälle att läka dessa saker och att förändra vår själva. Och jag skulle nog vilja säga att säg adjö till din gamla värld genom den process som du kommer att gå igenom nu de här månaderna med Venus retrograd. Hela den här perioden med skuggor före och efter, det kallas skuggor, så kommer att vara i ungefär 100 dagar. Och i och med att det sker i stenbocken så är det en väldigt speciell retrograd, för det påverkar vår verklighet väldigt, väldigt mycket. Och vårt sätt att livnära oss här på jorden, vilka ambitioner vi har. Stenbocken vill ju komma upp på de högre bergstoppen och förändra saker och ting. Men vi behöver också ha med kräftan här, medkänsla att öppna upp dit. Det är också så den här Neptunus som sextilen till Venus ger den här retrogradperioden. Drömmarna är jätteviktiga. Och att skilja mellan din själ och dina sanna drömmar och illusioner och rosa drömmar. Och att lära sig handskas med vad vill du? Vad drömmer du om? Vad vill du? Vad önskar du i ditt liv? Och i slutet på den här perioden, när vi kommer in då till den sista i mars, där början på mars, när Venus och planeten Mars passerar Pluto och sen gå in samtidigt i vattenmannens tecken, så kommer Jupiter att träffa på Neptunus. Jupiter är just nu i slutet på vattenmannen, den nya, och är på väg in i fiskarnas tecken och kommer då i slutet här på allt, ja, i mars här någon gång, att träffa på Neptunus. Och det kan du enkelt hitta i den här kalendern när det sker. Och de här stora mötena mellan de yttre planeterna i till exempel då Jupiter och Neptunus som möter fiskarna, det sker bara en enda gång under hela din livstid. En enda gång. Och en Venus retrograd period med Pluto sker också bara en enda gång i stenboken i din livstid. Så att det här är speciella händelser, och vi såg ju där när Saturnus och Jupiter gick in i vattenmannen. Vilket enormt förändring det blev. Var inte det vintersolståndet 2019? Och efter det så kom då, så mycket som hände med pandemin och så vidare. Och Jupiter som förstärker Neptunus är ju en väldigt positiv energi. Så att om det är jobbigt nu den här perioden med Venus retrograd-perioden här. Slutet på december, januari 2021-2022. Så lita på att belöningen kommer.
Jupiter Neptunus lovar att du får det du önskar dig, det du drömmer om du gör dig fri från det som hindrar dig. Ja, och där kan vi då behöva ta hjälp också, professionell hjälp, alternativa helande behandlingar och så vidare. Och journal rekommenderar jag, för en journal över vad som händer de här perioderna och se hur utvecklingen går med dig själv i samklang med då planeterna och stjärnorna. Vi har ju att Jupiter går in i fiskarna här också. Det sker då den 29 december på morgonen där. Och då byter ju den här expansionen av Vattuman av det nya byter till att Jupiter vill nu få oss att finna oneness, källan i oss själva, och är på väg upp då mot Neptunus som ligger som styr fiskarnas tecken. Och det är också att hitta vårt andliga hem, vårt kosmiska i oss själva. Det är det sanna hemmet, det är den trygghet vi egentligen söker. Så är det den inre. Att kunna handskas med sin vibration, sitt liv på det viset. Och också kunna uttrycka och leva och vara. Och här ser vi ju då att när Jupiter går in i fiskarna, och det här sker då, Jupiter är ungefär ett år i tecken och tar 12 år på sig runt. Så det är också en speciell händelse som förändras här nu den 29 december. Och då, i det ögonblicket, och det gäller ju för ett helt års Jupiter-energi, det handlar då mycket om vår tro, våra visioner, vad vi vill lära oss mer om, vad vi vill förmedla ideologiskt och spirituellt, framförallt andligt med fiskarna här. Och då är ju Merkurius, Venus och Pluto tillsammans, som ni ser här i stenbocken, är 24 grader, 25 grader i stenbocken. De tre pratar med varandra. Hur ska vi kunna göra den här förändringen? Hur ska vi kunna få gudinnan här på jorden och lämna det gamla tänkandet och hitta ett nytt sätt att manifestera en ny verklighet? Hur ska vi kunna uttrycka det sker i tredje huset här i Sverige? Hur ska vi kunna uttrycka oss bättre, kommunicera bättre, vara ärliga mot oss själva, ta vår kraft tillbaka? Och där kan vi få oerhört stor hjälp under nu den här processen med Venus rättegård, att hitta din egen sanning om ditt egenvärde, om din ekonomi och så vidare. Och förstå vad det handlar om på djupet. Inte bara det yttre som ju hjälper dig väldigt mycket. Och här har vi ju månen i skorpionen här, när djupet går in i fiskarna. Så att känslorna är pang på djupet. Ja. Och Mars är vid Antares, som är den kungliga fixstjärnan som står för utvidgning, som står för skorpionens hjärta. Att följa sitt hjärta och göra det. Vi har ju fler retrogradperioder som kommer sen i januari. Eller fler. Vi har Merkurius den 14 januari. Det dröjer ju lite, men den kommer i alla fall. Och kommer att vara här i Vattumannen stenbocken. Vi har Uranus som kommer att gå direkt den 18 januari, samma dag som noderna kommer att gå in från tvillingarna till oxen och från skytten till skorpionen. Och det är nu ett crescendo av händelse här. Jag ska se om det finns något mer som jag... Det finns så mycket så det är inte klokt alltså. Vi har ju solen i kvadratur till Chiron har vi här precis när den här händelsen sker med Jupiter in i fiskarna, så kommer solen i en utmanande aspekt kring vårt egenvärde, andra huset här, och kring ekonomi och så vidare, och din maskulina energi. Att hela den. Att våga ta dina steg. Våga gå din egen väg.
vara den unika själ du är. Vi har Mars kom i en kvadratur till, nej, en sextil, en kraftaspekt till Saturnus här. När Jupiter går in i fiskarna. Och det gäller, den här energin gäller ju för ett helt år framåt också, när det gäller just det här kring vad du tror på och vilket ideologi du har och ditt medvetande. Och Mars kvadratur, nej, Mars sextil Saturnus ger dig kraft att bygga nytt, ta ansvar för ditt liv och att skapa någonting på ditt eget sätt. Mars kommer ju här upp nu, det är ju väldigt nära här den 31 januari tror jag det är, så är Mars vid 12 grader i skytten där solförmörkelsen var. Tror jag det var. Och där slutför då Mars den här eklipsperioden på ett sätt. Den aktiverar den här energin från eklipserna. Så att allting här hänger ihop och Mars ligger liksom efter och aktiverar saker och ting här. Kommer upp och kommer att slå följe med Venus. Helt magiskt, de äkta makarna. Det maskulina och det feminina i tillsammans att gå in i Vattumannen här. En gång i... De kommer att vara så tätt sammansmälta där när de går in i Vattumannen. Så att det är inte klokt. Jag ska ta och titta på det i den här Astro 2022. Du kan beställa den utav oss också, givetvis på andra källor, men om du köper direkt av oss, vi ska ta hem lite extra. Då dedikerar vi med till dig med en lyckönskan om 2022, så att du får ett personligt exemplar, se detaljer på hemsidan till exempel om detta eller Facebook. Vi ser här när Mars och Venus går in i se vad jag hade det. Det är senare här. Det borde vara någon gång här i mars till och med, jajamensan. I den sjätte mars, söndagen den sjätte mars, går Mars och Venus tillsammans in i Vattumannen. Och då blir det en personlig start av Vattumannens gyllene tidsålder. Ni kommer ihåg, vi hade en kollektiv här 2019, inte så ståndet. Men nu har vi genom ett eget arbete och genom bland annat den här Venus retrograd-perioden öppnat upp. Så att vi personligen kan manifestera på ett annat sätt. Håll ångan uppe. Håll livsglädjen uppe. Ha en riktigt bra jul. Ta hand om dig själv. Ge dig tid för egen reflektion. Vad händer i ditt liv? Kring ekonomi, kring egenvärde, kring ditt jobb. Kring hur din verklighet ser ut. Ta ansvar för ditt inre. Så, och för allt det som väcks. Och framförallt ge dig tid i juletid. Tack för att du är här på jorden. Tack.